Det handlar om att smyga på folk på nätet. Ja, och precis så. Som du sysslar med, tydligen. Det. Det är det enda jag gör. Nej, men de flesta känner till den populära appen Snapchat, där man har en story som man uppdaterar. Figge, jag vet att det här är jobbigt, men jag drar det för. Man lägger upp filmer och bilder, lite som Instagram, fast lite mer privat. Ja, titta. Jag delade en tweet i veckan, för det här är en anonym tjänst. Man kan följa folks liv anonymt. Ja. Och då delade jag en tweet där jag skrev: nya Snapchat visar hur många gånger man kollar på folks stories. Dags att radera appen, med andra ord. Hej då! Jag fick tusentals reaktioner på den här tweeten. Folk hade panik och tänkte så här: men gud, Daniel, skämtar du? Och så där. Anledningen till att jag gjorde det här, till att jag valde att sprida mayhem, är för att jag är så ofantligt trött på att folk delar de absolut superifrågasättbara artiklarna från de konstigaste källorna i sina sociala kanaler. Mm. Och jag tänkte så här: jag är så trött på att se de här grejerna. Jag är så trött på att folk inte anammar källkritiken som vi har lärt oss i skolan. Mm. Så jag tänkte att jag tar ett exempel som är väldigt relaterbart för kids, och så hasplar jag bara ur med någonting, så får vi se vad det ger. Mm. Panik. Fullständig och total kaos. Och vad lär vi oss av det? Att man alltid ska ifrågasätta sina källor. Bra. Tänk på vad ni delar och gör det snyggt och smart. Ja. Jag hade inga belägg för det jag skrev. Ändå lyckades jag skapa kaos på bara några sekunder. Men är ni rädda för att man ska kunna kolla vad man har varit inne och sådär? Eller att man gör det? Nej. Man, vilka är man? Nej. Men liksom någon där uppe? Eller dina kollegor eller kompisar? Nej, jag tänker, vem har någon glädje i att kolla vad mitt flöde, förstår du? Jag känner mig så här. Men folk stalkar på internet, det ska ni veta, och särskilt kids. Jag lekte ju med tanken att det här stämde och jag röste vid hela kroppen. Vet du. Men du, kidsen stalkar inte mig. Nej, men fast omedvetet är man väl det, eftersom man är inte inne på vilken sida som helst, kanske. Nej. Men ska vi reda ut begreppen en gång för alla då? Absolut. Vad det som verkligen gäller. Har vi med oss Jack Werner? Är du med mig, Jack? Jag är med. God morgon, Jack Werner, redaktör på D-Digital. Du, hur är det egentligen? Alltså, kan man spana på om till exempel Daniel har varit inne på andras Snapchat eller på andras bloggar och andras Twitter och sådär? Går det att spåra sådana saker? Ja, den här läxan som skulle handla om källkritik, jag är rädd att den har börjat handla om återhållsamhet nu. För det är så att på Snapchat kan du visst se vem som har varit inne på din story. Man bara gör en liten manöver där man går in på, man trycker på de här tre punkterna till höger om My Stories, och så trycker man på en snap, och då så dyker upp en meny där det är symboler som visar antingen små ögon eller små pilar som korsar varandra. Ögonen betyder att de har blivit sedd, att den har blivit sedd av en person, och pilarna betyder att de har tagit en skärmdump. Sen så är det så att om man är jättepopulär... Ja. Ser du så mycket han svettas bara... nu, Daniel? Fast min spaning handlar om att man kan se hur många gånger folk har kollat. Alltså att man liksom repeterar dem. För det kan man inte göra. Och det var det som var uppdateringen. Antalet tittningar. Precis. Att man, om jag kollar på någon story typ fem gånger, så syns det att Daniel Paris spanade in dig fem gånger. Och det kommer aldrig hända. Det tror jag inte. Det tror jag inte står. Jag tror inte att man har en ticker. Nej, precis. Nej, men det var det min tweet handlade om. Ah, okay. Jag lovar, Jack. Jag har koll. Ja. Ja. Men Jack, bara innan vi lägger på. Grejen är så att man kan kolla vilka som har varit inne och kollat på ens profil. Ja, absolut. Det kan man göra. Och sen om man har fler än 100 personer som har sett en sån story, då är det liksom, då står det bara de där 100, som så står det plus ett plustecken. Okay. Men jag kan lugna med att säga att Facebook har alltid hållit rent mot sånt. Det finns inget som helst sätt att se vem som har varit inne på ens Facebook. Nej. Och det kommer aldrig heller finnas det. Det är någonting Facebook är totalt ointresserad av själva, för de vet att vi håller oss tillbaka i vår exhibitionism, som ju driver väldigt mycket av det som händer på Facebook. Okej. Okay. Du, Jack, tack snälla för att du steg upp lite tidigare den här morgonen och informerade oss om detta. Lite så. Ha en bra morgon. Detsamma. Hej då. Hej. Ja, jag lärde mig något nytt. Men det var ju inte riktigt det du twittade om. Men nej, man kan alltså många kolla. Gånger, just för att folk, alltså man repeterar gärna. Om jag följer en snygg kille på Snap, eller tjej, då repeterar jag gärna Snapsen och tittar och tänker så här: gud, han är så himla söt. Istället för att kolla en gång. För jag menar, då vill inte jag ska stå så här: Daniel Paris har kollat på din story 20 gånger, 30 gånger, 40 gånger, 60 gånger som det faktiskt är. Utan det ska vara så här: jag har kollat en gång som vem som helst. Och det var det jag menade med min tweet. Och plus att det är så folk gör nu om man ska gå på en dejt eller någonting. Jag repeterar hela tiden. Men jag vet inte om folk ska se det. Jag vet inte om folk ska se hur läskig jag är. Fast nu har du sagt det ganska. Du har passerat ut i eten. Så det är jättebra. Ja, men jag är inte mig själv denna morgon. Nej. Ni vet. Alla smygstakar. Han fastnar i hissen. Det är att staka andra människor. Vi lever i ett Sverige där vi är extremt återhållsamma. Vi tänker liksom att nej, jag har ingenting med någon att göra alls. Vi sitter långt ifrån varandra och sådär på bussen och tåg. Men vi går hem och stakar ihjäl oss själva. Ja, ja.
på repeat. Mm. Ja, gör nu inte det idag då. Nej. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit här. Och fastna inte i en hiss, det kan jag bara säga. För då går det som det går.